Välkommen till Kullar och Klang på sommarens sista evenemang. Det känns lite vemodigt faktiskt, men det har varit en fantastisk sommar. Och vi har haft så fina uppträdanden och så fina klimattorsdagar. Och det har varit verkligen lyckat. Och vädret har stått oss bi. Det är bara några dagar som har regnat bort. Men vi är så nöjda med säsongen. Och vad är bättre att sluta en säsong med än att ha ett litet frejdigt gäng som är här? Det är ju Kalasorkestern. De har ju varit gäster här förut och det har ju alltid varit succé. Och idag har vi ett skyddande seger som kan hålla igång i värmen också. Så att ni är hjärtligt välkomna, Kalasorkestern, Göran Anders och Hans-Olof. En applåd. Går det bra? Nu är jag med. Nu är du med. Tack så mycket. Tack så mycket. En sommarvals av Olle Möller var det där. Och vi får väl först att tacka för förtroendet och avsluta den här sommaren. Du tänkte förtroendet på att överhuvudtaget vi får komma tillbaka? Ja, att vi fick komma tillbaka, det hade vi aldrig trott. Nej, men det känns ju lite efter stort. Efter det blir det höst alltså. Ja, imorgon är det höst. Ja, skolorna börjar väl. Du som är lärare, du? Ja, det sägs att vi tror att eleverna är lediga ett tag. Vi pratar inte om det. Nej, men det har ju som sagt, som Tommy sa, det har ju, sommaren har ju varit fin. Och, men man blir nästan lite rädd. Den har varit för liksom, så otroligt varmt. Va? Så just det här stället är något som också uppmärksammar det. Att vart är vi på väg någonstans? Det är härligt med sommar och sommarvalsen. Men vi kanske får lugna ner oss lite grann. När det gäller, klimatmässigt. Ja. Ja, när det gäller energiförbrukning och så vidare. Det kanske till och med är så illa att vi måste spela saktare. Ja, eller att vi spelar akustiskt kanske. Nej, jag tror, men vi kanske, ja, man kanske får ta häst och vagn. Vad ska vara det? Nej, jag vet inte. Det var den här låten vi skulle spela, men det gör inget. Jag undrar vilken vi ska börja med. Det står hästigast här. Ja, vad är det med det? Hästjazz. Hästjazz. Close your eyes,
close the door. You don't have to worry anymore, 'cause I'll be your baby tonight. Shut the light, shut the shades. You don't have to be so afraid, 'cause I'll be your baby tonight. When the mockingbird is gonna sail away, we will let him, we don't regret him. And the big fat moon is gonna shine like a spoon. We will let him. Kick your shoes off. Do not fear. Bring that bottle over here. 'Cause I'll be your baby tonight. Okej. When the mockingbird is gonna sail away, we let him, we don't regret him. And that big fat moon is gonna shine like a spoon. We will let him. Kick your shoes off, kick your shoes off. Dude, do not fear. Oh, bring that bottle over here. 'Cause I'll be your baby tonight, baby tonight, baby tonight. 'Cause I'll be your baby tonight, baby tonight, baby tonight. Vem är det som sjunger det här? Great, I'll be your baby tonight. Crazy, I'm crazy of feeling so lonely. I'm crazy, crazy of feeling so blue. I know you love me as long as you wanted, and that someday you leave me for somebody new. Worrying, why would I let myself worry? Wondering, what in the world will I do? But I'm crazy, thinking that my love could hold you. I'm crazy for trying, crazy for dying, crazy for loving you. Är det jag? Jag tror det är det. Det ser ut som det. Why would I let myself worry? Wondering, what in the world will I do? But I'm crazy, thinking that my love could hold you.
I'm crazy for trying, crazy for dying, crazy for loving you. Crazy for trying, crazy for dying, and I'm crazy for loving you. Tackar vet jag hästjas. Tackar, tackar. Hans-Olof Henriksson, mannen med sammetsrösten. Jag har en sammetskavaj också. Sammetskavaj har också. Nu ska ni byta instrument. Det här är en trio med alldeles för mycket instrument. Ska ni byta instrument med varann? Nej, jag tänkte sätta mig här. Ja, gör det. Jag behåller, jag är den enda som får behålla instrumentet, för jag som har bestämt. Att nu ska vi spela en till låt med dragspelsjazz. En gammal goding som kallas för Jersey Bones, tror jag. Och den har vi inte spelat på 2,5 år. Kommer du ihåg den? Nej, det inte. Nej, vi får se. Vi har inte faktiskt repat heller. Vänta, vi ska se. Hans-Olof brukar alltid spela fel i sticket, men det, jag tänkte vi tar det. En. Ja, vänta, lugn. Två. Tyst. Jag ska räkna till fyra, det tar en stund. Men jag vill tillbaka till... 2,5. Vad ska jag trycka? Sju. Vad ska jag trycka? Dual. Andas. Ta bort dualen. Så har du kont. Ja. Ljud ett. Varför tog du Efter. Ja. Efter. Jag spelar i C, ja. Är det någon som har hört den här låten? Jersey Bones. Ni kanske har dansat till den. Bra. Då kan vi spela lite hur vi vill. Det spelar inte så stor roll. En, två, en, två, tre. Det var inte illa. Så där kan den också låta. Så kan den också låta. 2,5 år senare. Det som är lite roligt med den här pandemin. Jag vet inte om ni har hört talas om det, att det har varit en pandemi eller är en pandemi. Man har inte fått spela på jättelänge. Man har inte ens, vi slutade repetera efter ett tag. Det var inget roligt att träffas. Och nu när vi har kommit igång igen, så säger i alla fall mina andra bandkompisar att jag spelar mycket bättre. Och det tackar vi för. Hur ska man tolka det? Man kanske inte ska hålla på att repa så mycket. Fast det kanske inte gäller just den där låten. Vi ska ta en, Anders ska få sjunga en Bo Kasper-låt nu, har jag lovat, ja. har tänkt. Ska du ta din vanliga intro? Eller? Ja, min vanliga intro stämmer inte idag, men jag tar den i alla fall. Jag brukar nämligen komma för Hans-Olof, jag brukar tävla om vem som kommer först till spelningen, så vi får packa upp grejerna i lugn och ro. Och Anders, han kommer då en kvart, eller en halvtimme, eller en timme, eller två timmar senare än vad vi andra har sagt. Och då undrar man givetvis, vad har
har du varit? Vad har du gjort? Jag håller på med massor av saker. Får vi höra? Pandemisaker. Tidningen, det skulle bara ta en kvart. När jag kommer hem ett halvdygn senare, tror fan du undrar vart jag var. Jajamän. Det började i porten där jag träffade en vän, varken gammal eller särskilt, men han föreslog en sväng. Och visan kring på hörnet sa en öl och ingen mer. Och medan tiden rann iväg var det annat som rann ner. Vi tog en taxi ner tillsammans, satt där bak och halsade rent. En liten jävel i mitt öra sa, nu är det nog för sent. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Vi hamnade i centrum, det var någon sorts premiär, med välkomstdrink och puss på kinden, nästan alla var där. Och fram så där vid fyra tiden, när man borde ha lagt ner, sa en jävel i mitt öra, det var dags för något mer. Och sommaren var mild och vacker, jag var likadan. Och tjejerna bredvid mig verkar tänka likadan. De sa till mig de skulle bada, jag sa jag borde gå. En liten jävel i mitt öra sa, nu får du passa på. Fantasier blev det inte någon mer. På vägen hem träffade jag budet som var ute sedan fem. Då sa en jävel i mitt öra att jag fick ändå en tidning med mig hem. Ja, så det här som man tror på. Så var det. Så länge var du inte borta. Anders Lundström. Jag ber om ursäkt för att jag kom sent. Tack så mycket. Ja, men det, tack. Jag gillar den där låten så jag tyckte det var rätt okej. Mandolin. Vi gillar Bo Kasper, men det blev faktiskt bara en Bo Kasper-låt. Idag. Vi var ju här för ett år sedan så jag tänkte, då körde vi massa andra. Så att vi tog den här som vi inte spelade då. Nu går vi över till några irländska trudelutter. Är det? Ja, den där tänkte jag börja med. Ja. Det är en bra låt. Det här är en polka. Det är ganska enkelt. Till och med jag klarar av att spela det här. Ja. Det är en polka. Ja, du. Som heter? Från Irland. Som heter? Ja, den har ingen aning. Adur-polka. Och så kan man också göra. Har du någon aning om melodin här? Thank you.
at home. The boys won't leave, the girls are low. They stole my hair, they stole my comb, but that's all right when I get home. She's young and she is pretty, she's a belle of Dublin City. She is calling 1, 2, 3, boy, can you tell me who is she? But Mooney says he loves her, all the boys are crazy about her. Knock on the door, ring on the bell, out she come, yes she will. Out she come, white as snow, with ring on the finger and bell on the toe. Old Johnny Murray says she'll die, she does get a fight with the rowing guy. Tackar, tackar. Tack så mycket. En barnvisa var det här sista från Irland, sägs det. Det sägs också att det var en grupp som heter, en svensk grupp som heter Grus i Dojan, som spelar den här låten. Jag vet, känner ni igen det? Grus i Dojan? Jag har hört talas om det. Ja, jag tänker på Grus i Dojan varje gång jag ute går i skogen. Och då tänker jag på den här låten. Nu tar vi och kör en låt som börjar så här. Den står inte på listan. Det sitter ju folk i publiken. Det gör jag. Så man måste fjäska lite grann. Jag kompisar som spelar balkanmusik som sitter och då tar vi en låt från, var kommer den ifrån? Balkan. Något balkanland där. Så är melodin i alla fall. Kan du väl det? Jag har tänkt att publiken skulle klappa takt, men jag hör ingenting. Det är ganska enkelt. Jag kan inte klappa som min bastrumma. Nu kommer det igång, ta det. Så var det, ja. Bra klappat. Tack så mycket. Bra klappat. Är någon som vet vad den låten heter? Stabilt. Eller? Ja, vad heter låten? Vi kallar den för Bobrikov.
Ja, då är det en kläsmelåt var det där. Jonas. Det ska vara så bra att veta vad låtarna heter så man kan lyssna på dem hur de egentligen ska vara. Det spelar ingen roll. Men det spelar egentligen inte så stor. Jag tänker det här de låtar som kommer från Irland och Balkan. Alltså det är ganska lika, spelar inte så stor roll. Kan kul i och för sig veta, men Jonas, om man säger att de kommer från en land kan jag ge mig 17 på någon annan säga nej, de kommer från ett annat land. För de vandrar runt så här. Alla är vi tillsammans. Alla spelar vi samma musik. Alla. Nu ska vi spela en svensk schottis faktiskt. Åh, vad bra det där. Vad är det som händer? Det var mycket. Och vi har ju en fiolspelare här. Ska inte du spela fiol? Jo, det ska du göra. Han ska göra. Ja, just det. Svensk schottis ifrån Doppio Instrument. Ganska nykomponerad, tror jag. Jonas Olsson har skrivit den här schottisen. Den ena ska på ryggen, den andra ska på magen. Jag är så jävligt. Och sladdar. Och sladdar. Och går det bra det där? Ja, jag vet inte. Det här har vi egentligen snott från Moreus egentligen har vi snott det här från. Vi tänker få vara med i hans TV-program. Ja, det är ju nedlagt. Vi ska väl starta upp det kanske. Det där var fel ljud. Så. Är ni med? Nej, jag har glömt hur den låter. Den låter så här. Schottis, är det någon som vill dansa så kan man ju göra det. Men bara man känner varann, att man inte smittar varann, tänkte jag. Vi har inte med oss några skalar som Mullen Mallen hade som man kunde hålla i varann. Men det får vi tänka på till nästa. Men schottis är det här tempot i alla fall. En, två, tre. Jaha, ingen fjol. Thank you.
Tack så mycket. Nu kommer lite Stevie Wonder på det här. Lite stilbyte va? Stil, ja. Hinner du byta gitarr? Ja, bra. Nu är det shotvis igen. Looking back on when I was a little happy-headed boy. Then my only regret was for craving what would be my joy. Truly the angel best. I'm so
conceived the one so very lovely, made from the meaning of her name. Lonely, this could have not been done without you who conceived the one so very lovely, so very lovely, so very lovely, made from love. Så var det. Steve Wonder! Tackar, tackar. En applåd för Steve Wonder och världens bästa låt. Ja. Och världens näst sämsta band. Vad gör vi efter det? Som just framför detta skramliga. Nu tar vi det lugna ner oss. Jag tyckte Hans-Olof ska få en ny chans på fiol. Tack ska du. Tack, tack. Vi tar en liten fiollåt. Någonting helt annat, någonting helt lugnt. Jag var på en folkmusikkurs en gång. Det kanske inte märks, men det har jag gått många kurser. Och fick lära mig en norsk vals. Ungefär så där lät den. Men den gjorde jag om till en lite lugn vals. En stilla vals från Norge. Och där jag tror den heter Rhineway. Är det någon som vet något annat så får ni... Ja, det kan ha det med regn att göra. Eller vad tror ni? Nej. Nej, det kanske tvärtom. Måste vara. Det är en sån där låt som man slipper regnet. Renväg. Nu ska vi få igång den där också. Har jag egentligen gjort som jag ska? Rhineway. Japp. Den är inte skriven av Steve Wonder. Gunnar Wonder, hans bror. Ja, ja, ja. Är du med? En, två. Thank you.
Tack så mycket. Göran Tellevik. Mandolin. Det var vackert. När jag spelar den här låten så kommer jag på att det finns ju vackra låtar också. Man behöver inte röja på. Det finns vackra irländska låtar också. Tänker, aha, nu byter du alltså. Ja, jag missade en låt förut. Ja, då vi kan ta det efteråt. Men det okay. passar så bra att spela en vacker irländsk låt på det här kanske. Vi gör alltså upp spellistor innan och vi börjar spela. Kan... Sen då faller alltihop. Det är ju så att på Irland spelar de ofta väldigt snabbt. Men man kan ju spela vackra, långsamma låtar också. Den här låten heter Star of a Country Down. Kan innehålla sång också kanske. One morning last July, sat the poor little queen on the sweet pudding, and she smiled as she passed me. Färdig. She looked so sweet with her tooth right down there, and I cut myself on the tooth to see I was really there. From Bantry Bay on the morning day, from morning to Dublin town, and the poor little queen on the sweet pudding, and the smile at the county down. As she onwards sped, I scratched my head, and I looked with a feeling rare. And I said I, to a passerby, who's that maid with that nut brown hair? He smiled at me, and then he said he, that's the game of the Irish crown. Young Rosie McCann, from the banks of Ben, is the star of the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. Oh, made up seem like the brown colleen I met at the county down. That I met at the county down. Jag vet. Yeah.
till er här. Ta med Creedence, det brukar man alltid göra. I see the bad moon, vad fort det går. I see trouble on the way. I see hurricanes and lightning. I see bad times today. Don't go round and I hate what's bound to take your life. There's a bad moon on the right. Ännu fortare! Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Vad heter de där låtarna nu då, Göran? Ja, den här första hette Star of Countdown, nästa hette Night of Countdown. Streets of London. Nej, det är någon gata vet jag i alla fall. McEwan Street. Så heter det. Tänk vad tur. Och den sista, den heter inte sågverket, men vi brukar kalla den sågverket för när man spelar fiol så ja, ni kan förstå. Det ser ut som att man på såga sönder fiolen. Alltså, nu ska vi fortsätta med lite svensk folkmusik och det kommer handla om att det kanske inte går så bra, eller vad säger du, Anders? Ja, alltså det är ju så här. Det här med dating, det är ju, alltså man, det är ju ett risktagande. Man kan ju, det är ju så här, ibland träffar man någon som man tycker väldigt mycket om. Man skulle vilja ha någon form av mer kontakt med. Och så ibland då, så kommer lite grus i maskineriet. Det här är en historia som är hittepå av Peter Karlsson. Som var leadfigur i en grupp som heter Peter Karlsson och de blå grodorna. Han är skådespelare och sångare och sådär från Dalarna. Att du hade den från Rättvik eller något sådär. Och det här är en text. Det finns en jättekänd polska som heter Hjortingens polska. Vem har gjort den? Hjort Anders. Ja, just det. I Bingsjö. Och Anders. Då har den här Peter Karlsson satt text i den här om ett litet friastråt. Som vi nu ska ge oss på att sjunga. Okej. Okay. Ja, Agneta inte här. Ja, det går nog bra. Mm. Ja. Det ska nog läsa sig. Hans-Olof, det här är din ton. I fjol så hade jag påhugg av en dam, ser du. Och hon var väl just som lite extra som jag tog i och skulle bjuda på kaffe med doppa i stan. Det visade sig hon kom i Vicharbyn, Rättvik. Jag får dit, det var väl klockan 10 på morgon för jag har lärt mig att vara ute i tid. Men ser du. Först så skulle hon städdamsuga med, dra på sig klädnaglarna med. Sen skulle hon sättes på en klänning som var blå som dan. Och då var det ju alldeles för sent och fart till stan. Men då tog jag bin och åkte hem och hyrde ett videoband. För jag tycker ju att det kan vara ganska bra ibland. Men rullen jag hyrde med mig hem, den hette Vild Extas. Jag vet inte vad de lurar på mig, men det måste vara något knas. För i TV:n höll de på, kan du förstå? De hade ju fullt så med hon ovanpå. Någonting jag aldrig trott att det gick att koka ihop så där. Så då for jag tillbaks till Vicharbyn, för jag var kär. Men ser du? Först så skulle hon städdamsuga med, dra på sig klädnaglarna med. Sen skulle hon sättes på, men då gick det som i stå, du vet. Så då satt jag mig i min gamla folkvagnsbuss och smet. Så var det. Så kan det gå. Peter Karlsson. Peter Karlsson.
Ja, jag undrar nu. Vi ska sjunga om en annan tjej nu. Hon bor i byn här borta, så man ser den inte. På andra för sidan, den finns nästan inte kvar. Det alla flyttar därifrån. Jaså. Den här tjejen, hon bor där helt ensam. Oj, oj. Fast sist du berättade var hon inte helt ensam, eller? Ja, men killarna bor ju kvar förstås. Killarna bor kvar, de räknas liksom inte. Det är som vanligt, killarna räknas aldrig. Har du inte märkt det? Utan den här tjejen, hon bor ensam i byn. Och jag vet, hon trivs ganska bra. Hon är vacker som en dag, hennes sköna anletsdrag glittrar som stjärnorna i skyn. När hon går och tänker på att det är något visst ändå, att varenda flicka kvar i byn. Hon kokar gröt och kokar palt, skottar snö när det är kallt, går till jobbet före sju. Och där finns det många män, hon har svårt att välja en. Åtta stycken har hon därför nu. En som jobbar inne i stan, en som städar hela dagen, en som bakar mandelflan, en som sköter husets tvätt och en som lagar mat så lätt, och så en som passar alla barn. Hon är vacker som en dag, hennes sköna anletsdrag glittrar som stjärnorna i skyn. När hon går och tänker på att det är något visst ändå, att varenda flickan tar i byn. Hon går i skogen varje helg, plockar bär och jagar älg, fångar en lax i närmsta älv. Och där finns det fest ibland då hon spelar med sitt band, men publik, det får hon ju vara själv. Ja, hon övertygad är att hon kommer stanna där. Hon är bygdens bästa vän, för hon älskar ju så natur, skogar, sjöar, vilda djur. Och så har hon dessa åtta män, in i stan, en som städar hela dagen, en som bakar utav fan, en som sköter husets tvätt och en som lagar mat så lätt, och så en som passar alla barn. En som jobbar som i stan, en som städar hela dagen, en som bakar mandelflan, en som sköter husets tvätt och en som lagar mat så lätt, för hon är ensam kvar i byn. Ja, det var lite kul. Det måste man säga. Tack så mycket. Tackar. Ni som är matematiskt begåvade kanske räknar i att det faktiskt var inte åtta. Nej, men det verkar kanske bara vara sju. Det får du prata med textförfattaren, och han heter så mycket som Håkan Örberg. Ja, visst, ja. Det var inte jag, nej, just det. Håkan Örberg. En gammal kompis som har skrivit många roliga och bra texter faktiskt. Eller bra vet jag inte, men de handlar väldigt ofta de om roliga. Det här med tjejer och förhållande hit och dit och hur det kan vara. Och egentligen är det, om för de som känner till honom, så är det egentligen han som är grabben i graven. Men det är en annan story. Nu ska vi ta och berätta om hur vi egentligen är. Ja, och det har ju hänt en del med mansrollen. Tack och lov får man säga. Jaså? Ja, under lång tid. Och nu ska vi sjunga en liten belysande sång om detta. Okej, vi provar. Ja. Vi är tre gossar som så gärna vill vara. Ni vet så där frigjorda, moderna och bra. Och som belöning om vi lyckas varsin stjärna vill vi ha. Just detta handlar sången om idag. Det finns ett litet y som är så litet att det knappast syns i en lupp. Och denna lilla bokstav är allt som skiljer en höna från en tupp. Den skiljer även kvinnor från män. Vi blir tuffare än vi behöver vara idag. Det finns ett litet X som får oss att mjukna, även om det är svårt vissa dagar. Kan vi visa allt vi känner när musklerna vi spänner, och ni får då till sist en riktig kar. Man är man om man kan vara modig minsann, då är man såklart en man. Man är man om man kan förlora ibland och vara vilsen, rädd och liten och dan. Man är man om man kan
förstå hur en bil fungerar, åtminstone lite grann. Man är mån om att vara en man av idag, man är man om man kan. Det kanske verkar lätt för dem som ser oss, men vi kämpar egentligen hårt med allt som vi ska lära oss nu, och det utan någon som helst support. För inte kände farfar en gång alla nutida tvång som förvirrar oss idag. Men vi surar ej för det, vi har det rätt hyggligt. Vi är tacksamma för vad vi har. Ingen längre oss förbjuder att blanda svett med puder och äntligen få fram en riktig kar. Man är man om man kan vara modig minsann, då är man såklart en man. Man är man om man kan förlora ibland och vara vilsen, rädd och liten och dan. Man är man om man kan förstå hur en ö fungerar, åtminstone lite grann. Man är mån om att vara en man av idag, man är man om man kan. Ja, ni kan se en ganska tydlig tendens att vi suddar ut varje gräns. Om det får fortsätta så här blir det en märklig konsekvens när vi till slut får vår första mens. Man är man om man kan vara modig minsann, då är man såklart en man. Ja, vilken man. Man är man om man kan förlora ibland och vara vilsen, rädd och liten och dan. Man är man om man kan förstå hur en tjej fungerar, åtminstone lite grann. Man är mån om att vara en man av idag, man är man om man kan. Ja, kan det gå. Tack så mycket. Tack. Så är vi. Tror vi. Tack så mycket. Nu när vi har blivit lite seriösa så här, så tänkte jag säga att vi i alla fall, jag har försökt undvika, ni märker ju att det är jag som har föreslagit låtar och de andra har inte ens tittat vilka det var. Så det blev ju de jag bestämde då. Du ska spela keyboard nu. Jag spelar keyboard. Och jag försökte undvika att spela samma låtar som vi gjorde förra året. Så att inte publiken skulle bli less. Ja, som att det blir less. Från ett år till ett annat. Men jag ser ju att det är en del nya här. Och så finns det en låt som jag tycker är så... passar så väldigt bra här. Därför att det är nämligen så att jag hatar sport. Och ja, det är så fort jag ser någon komma springande på vägen, ofta med hörlurar, så tänker jag, vad 17 håller den där människan på med? Sitter han och åker bil fram och tillbaka till jobbet och sen måste han ut och springa på kvällen för att hålla sig i form. Och sprida ut en massa avgaser. Och så gym är ännu värre. Har ni sett? De står och springer. De kommer inte ens en meter framåt. Alltså, är mänskligheten på väg att gå under? Ja. Det är den. Så som vi håller på att spyr ut avgaser och håller på. Och sen måste vi sporta för att hålla form. Nej, sport är bara skit alltså. Visdomsord från Göran Telleberg. Jag tänker aldrig börja sport. Men däremot kan man ju spela den här låten som heter bara sport. Det är ungefär vad som räcker för mig. Och då ska Hans Olof faktiskt spela slagverk. Jag tog med mig trumstocken. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Det var ju för tungt. Jaha, alltså. Jag tänkte att den skulle höras för en gångs skull. Jag brukar aldrig höra den där. Okay. Vi tar en låt som heter Bara sport. Och så med tanke på att vi ska sluta sporta. Och åka cykla till jobbet istället. Så slipper vi sporta. Så slipper vi titta på OS och sånt där. Jaha. Bara sport, ja. Nej, jag är inte med heller. Kan du starta oss då? Nej. Ja, men hur gör man när man startar? Man räknar till 4, va? Nej, det är när man spelar musik. Hur gör man när man... Just det, man gör så här. Klara, färdiga, gå! Thank you.
Så! Bara. Bra att ha solo. Fortare! Vi tar ett varv till, va? Oj, oj, nästan. Oj, nästan diskad då. Jag vann. Ja, det är som vanligt. Så himla bra. Tack så mycket. Vi börjar. Vad fint att du vann. Jag vann som vanligt. Ja, ja. Jo, eftersom jag tränade igår. Gjorde du det? Jag tränade igår, ja. Ja, du gjorde det. Du var ute och sprang förstås. Nej, man ska inte överdriva. Nej, man ska inte springa ut och springa. Så att nu hoppas alla förstod budskapet och att ni förstår att vi ska avsluta den här lilla stunden med er. Och jag tycker att Anders ska tacka för den här fantastiska sommaren. Ja. Då den har ju varit alldeles för varm. Nej. Säger du det? Om man tänker på det här med klimatförändringar. Men det har ju varit skönt än så länge. Vi får väl se hur det blir nästa. Det är någon som har hett en trumstock. Så Anders vill tacka solen i alla fall. Och vi vill tacka er för att vi fick avsluta den här sommaren. Hoppsan. Ta fast den där. Vad har hänt något med den? Får jag något ljud? Kan jag ge mig Det får duga. Duger i krig. Nu behöver jag egentligen vänsterhanden, men det får gå ändå. Det kanske hörs att gå. Vi tar och tackar för sommaren. Nu är det inte slut än. Alltså, nej, vi ska inte. Men vi är slut. Men vi är snart slut. Ja, verkligen slut. Varsågod pojkar. Nej, fel. Där står det. Bella cosa, una giornata e sole, un'aria serena dopo la tempesta, che l'aria fresca, mare già una festa, vedere buco lui con flete, che bella cosa, una giornata e sole, ma sole mio, stan fronte a te, sole, oh sole mio, vascone, stan fronte a te, stan fronte a te, solo. Quando fa notte, o sole se ne scende, men vene quando vi solet, na malinconi clot vi, sotto la finestra, doia resta ria. Quando fa notte, o sole se ne scende, ma klar va? Nå sole mio, stan fronte a te. Nu! Klart. Nej, det är snart kvar. Stan fronte a te. Nu är jag klar! Tack så mycket. Tack Anders. Tack Anders Lundström.
Tack Hans-Olof Henriksson och Göran Tellbeck. Tack för det. Tack så mycket. Tack för den här sommaren. Jag skrev sången om sig själv. Alltså, ja, tack, ni kanske känner till att Anders, han är ju en föredetting. när det gäller opera alltså. Fast det kanske inte hörs. Han har en till, ligger överst där. Dina noter ligger överst. Jaså? Den andra högen där. Ja, fast det här är... Jo, det är den. Fel låt. Det är den. Är det? Det är de två sidorna. Ja, okej. Han har en... Den har vi inte gjort på jättelänge. Nej, det här blir spännande. Men eftersom ni klappade så snällt så ska vi, bara så att det inte blir något mer sen, så sjunger vi. Du ska ha lite text, va? Jag har noter här. Brukar du ha text i den också? Nej, inte jag. Nej, jag tänkte väl. Nej, men det är så här att Anders, han är ju körledare, så att han har lett oss. Det är vi som är kören alltså. Vi är le på han. Säg inte för mycket nu, därför att då får jag skäll. Jo, det kan du gärna lita på. Om ni inte sköter er. Det här, ska jag göra det här då? Måste du ha... Ja. Har du för anledning att tro att vi inte skulle sköta oss? Vill du ha en klädnypa? Eller vad är det? Vill du ha? Jag vet inte vad jag ska ha. Du kan få en trumstock av mig, men du får inte spela trummor. Nej, det kanske är bra. Trumstock kan vara bra. Du kan få en klädnypa av mig. Den här sången är intressant för att den handlar nämligen inte om någonting. Den svenska översättningen. Det står så här, en sång som handlar om sig själv. Vill du en till? Då känner en del till kanske vem som har gjort texten. Eller? Får vi höra? Någon som känner till det? Det här är länge sedan. Texten, ja. Jag tror att den hade premiär. Det här är ur en opera. Ett sångspel. Ja. Som, jag tror att den kom 66. Ungefär. Det var länge sedan. Ja. Nej, ser du. Hej, vad det går. Vad håller du på med? Jag försöker lösa saker här. Det här hade vi inte planerat. Nej, jag inte riktigt. Problemet. Är det för att du ska blåsa jag iväg? Jag vet att de blåser iväg. Ja, just det. Ja, men sådär då. Ja, men jag börjar lite lätt här. Ja. Vem har skrivit musiken? Ja, det här är musik av Franz Schubert. Och det är inget skämt. Nej, det är inget skämt. Det är inte Mats Schubert som spelar i Bo Kaspers. Det är faktiskt Franz Schubert. Och här är noten. Du har inga noter, va? Nej, ska du? Ja, du får titta på. Nej, du kan få en del. Vi måste ta i ordning här. Det går inte. Det förstår man bländ där efter ett tag. Den sjöngs när den hade premiär. Det är från en musik eller ett långspel som heter Spade Madame av Hasse och Tage. Den sjöngs av Egil Johansen. Gammal bra trummis. Mycket bra. Vi ska man stå så här? Trummisar är... Du får väl hålla vad du vill. Då far vi då. Håller käft ska jag. Jag ska dra ner den där till Jan. Ni är så beredd. Det här ni skulle aldrig klappat in oss. Alltså. Nu förstår ni. Ni kan sitta här resten av dagen. Har ni hittat på? Nej, nu far vi. Ja. En sång som handlar om sig själv. En sång som handlar om sig själv. Där var det. Den har just börjat nu. Den har just börjat nu. Säga mattan. Där ingår inte. Jag håller på det, tack. Nu har den hållit på en stund. Nu har den hållit på en stund. Jag härmas av en kör. Han härmas av en kör. Det är bra. Jag härmas av en kör. Han härmas av en kör. Det är så högt så hundarna hör inte ens. Nu blir den ganska känslosam. Nu blir den ganska känslosam. Nu kommer kören. Nu kommer kören in. Nu kommer kören in. Nu kommer kören in. Slut, tyvärr. Det är inte mycket kvar. Snart är det slut.
snart är det slut. Snart är det slut. Snart är det slut. Nu är det nästan slut. Snart är det slut. Snart är det slut. Snart är det slut. Ja, slut. Nu är den faktiskt slut. Nu är den faktiskt slut. Nu är den faktiskt slut. Tack för oss. Nu är det klart. Nu är det klart. Tack, tack. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack, Nils. Ja, tack så mycket.